Det handlar ju om Saab där rättegången inleddes idag mot flera Saab-toppar. Däribland företagets sista huvudägare Viktor Muller och den tidigare vdn Jan-Åke Jonsson. Totalt är 7 personer åtalade, samtliga nekar till brott. Och rättegången ska pågå i 23 dagar och första dagen handlar alltså om utbetalningar till den förra ägaren Viktor Muller. Och jag ska ha Jan-Erik Berggren med mig från Allt om bilar. Jan, välkommen till sändningen och du, nu går Saab upp i rätten och vad är det som väntas egentligen? Ja, vi kommer ju att, jag ska säga också att jag sitter bredvid Håkan Mattsson från Dagens Industri och vi har varit ute och kört en ny Volvo precis och vi är på väg hem igen. Och vi kan vänta oss, ja det kommer vi försöka, det ska försöka redas ut de här penningtransaktionerna mot olika håll och om det var något brottsligt inblandat i de transaktionerna. Det är det vi kan se fram emot. Ja, men om vi backar bak bandet lite, vad var det egentligen som gick fel i Saab? Vad som gick fel, ja. Det var väl mycket som gick fel samtidigt, men... De sålde väl, i grunden var det väl så att de sålde för få bilar och då är det svårt att bedriva någon bilverksamhet och bygga bilar. Men just sen när man försökt rädda företaget så har det ju kommit fram nu att det var väldigt rörigt i ekonomin och det kan man ju förstå. Man försökte ju få in pengar från alla möjliga håll och man fick inte få in pengar från vissa håll och man försökte låna pengar och det var väldigt stökigt samtidigt som man försökte dra igång bilfabriken. Och det var väl i den här röran då som det eventuellt skedde några misstag och kanske något brottsligt. Mm, och Muller förnekar alla anklagelser. Vilka chanser tror ni att han har i det här? Jag tror det är väldigt svårt att få dit Viktor Muller för att han är väldigt smart och slipad i sådana här lägen. Det här är ju en rättegång som är märklig på ett sätt därför att det är ju ingen egentligen som har försnillat eller tagit pengar utan det här handlar om hur pengar kom in i Saab och enligt åklagaren då med tvivelaktiga avtal men det är ingen som har lidit skada och det finns inget egentligen uppsåt att skada någon så att på något sätt är det bakvänt. Åklagaren säger ju att det här spelar ingen roll, det här ska ändå prövas rättsligt att de här avtalen då var ogiltiga eller falska på något sätt men det är lite märkligt för varken Jan-Åke Jonsson, Viktor Muller eller Kristina Schess har ju tjänat något på det här. Nej, och alltså för de som inte riktigt har hängt med från början, kan ni inte bara ta lite de här vändorna som har gått kring Saab sen det blev känt att de gått i konkurs? Ja, men vad som hände i det här fallet var ju att, som Jan-Erik sa, det var väldigt kaotiskt i bolaget. Det är 6 år sedan det här utspelades. Det var våren 2011. Det åklagaren också hänger upp sig på att det är att de här cheferna i Saab gav en bild av att det här företaget var ändå rätt okej, det var pengar på väg in, medan sanningen var att de var på väg ganska rask fart mot konkurs. De hade ju inte fått igång försäljningen, de hade sålt alldeles för få bilar som sagt var. Det rann ut 11 miljoner kronor om dagen ur bolaget, så att det var på något sätt dömt att misslyckas. Och så gick de sen i konkurs också i den 19 december 2011 med 11 miljarder i skulder, så att det var vad som hände. Och sen har det här efterspelet kommit då genom åklagaren som först började med Viktor Möllers ersättningar på 8 miljoner kronor som han hävdade då skulle skattas i Sverige eftersom Viktor Möller skulle betraktas som anställd och inte som konsult. Där har ju Viktor Möller faktiskt vunnit i alla instanser i skattemålet som ju löpt parallellt med det här brottsmålet. Åklagaren insisterar ju ändå på att driva det här vidare. Vilket ju är lite speciellt också att det här finns det alltså inget stöd från en skatterätt att Viktor Möller på något sätt skulle ha gjort fel. Ändå så drivs det här vidare. Men det är väldigt svårt att säga hur det går. Alltså, jag är varken Jan-Erik, jag är väl juristen. Så att... Mycket handlar ju också om de här pengarna från ryske Antonov. Hur de kom in i Saab och om det var han som stod bakom dem eller inte. Och jag vet inte om det är något brottsligt att det kom in pengar den vägen. De fick ju då inte få stöd av honom och det var väl svenska staten och Europeiska investeringsbanken som satte stopp för den här ryska inblandningen. Men om det är något brottsligt, det får vi väl se och det får väl upp till åklagaren att bevisa i så fall.
Och hela 23 dagar ska den här rättegången pågå kring Saab. Det kommer vi såklart att följa här på Expressen.